Från high-tech till low-tech. För nu ska vi prata om något så primitivt som sömnen. Som är så viktig. Som är så viktig. Och vi ska också prata om, är det bra eller dåligt att vaggas till sömns? Som man ju automatiskt gör med barn. Ja, med varför barn. Gör man det? Man bara gör det. Det känns precis, bra. Liksom. Och det gör du därför att det funkar. Men nu visar forskning att det funkar även för oss vuxna. Så att man skulle nästan kunna tro att det där är du, Steffo, som ligger och gassar i sömnen. Vaggar lite. Men man har faktiskt sett att inte bara somnar vi snabbare om vi vaggas i sömns, men om man fortsätter att vagga oss medan vi sover så får vi förbättrat minne. Så det här är jättefascinerande och det här tror man har att göra med att man liksom är under en längre tid i den här djupa sömnen som är så viktig för hjärnans bearbetningsprocesser. Så att det är ju väldigt spännande. Nu var det här gjort på en liksom ganska liten, det är 18 individer man har tittat på. Men då fick de memorera ord på kvällen och så fick de sova i den här vaggande sängen. Och då mätte man deras hjärnvågor och kunde se att de var mycket längre tid i, det här, i de här liksom djupa faserna. Och på morgonen så presterade de mycket bättre när det gäller minnesfunktion. Jag skulle kunna vittna om det. Ja, eller på båt. Just när man det. Sover på båt sover man ju just så jävla gott också. Mm. Så, ja, och precis. Man kommer ihåg allt som har hänt. Ja, just det. Jag vet inte om det är bra eller dåligt. Men det är intressant, framtidens sängar då kanske kommer att se annorlunda ut. Precis, det här kan ju vara en jättemarknad. Jag menar, alltså sömnsvårigheter och insomningsproblem är ju jättestora, jobbiga problem. Och det här skulle ju faktiskt kunna vara ett alternativ till, i många fall, till sömnpiller om det funkar. Så att det här kan ju vara en hint till sängindustrin. Spännande. Ja. Men nu ska vi gå från vaggande till annan slags rörelse. Är det du? Alltså, kan vi inte zooma in på den här? Är han inte supergullig här? Jo, det är det faktiskt. Alltså verkligen, du ser lite spänd och stirrig ut. Ja, men det här var ju finalen i Let's Dance. Ja, jag gick precis. Ju in för det. Ja, det, ja, du det ser man verkligen. Varför pratar du om det här? Jo, därför att nu ska vi prata om dans som är superviktig för vår hälsa. Jaha, alltså, vänta, jag hör lite musik från kontrollrum. Det måste vara en hint, Steffo, om att du ska shaka loss lite här. Det känns som att... Nej, kom igen, vi kör. Det är fredag. Kom hit. Soraya kör Persian Moves. Ska ni dansa? Jag och Steffo, vänta nu. Vi ska, men du måste känna passionen, Steffo. Du måste, är du med? Oh yeah! Woho! Ja, man blir glad. Jag älskar att du tog lite Persians musik också. Ja, nästan i alla fall. Oj, titta där. Persian Moves. Exakt. Men varför är dans så himla bra då? Jo, varför är dans bra? Ja. Det känns kanske mindre bra så här på national-tv. Men det är väldigt kul. Ja. Och det är faktiskt extremt nyttigt och hälsosamt. För att man har sett att man motverkar hjärnans åldrande. Alltså med just dans? Med just dans. Ja, det här är bra. Ja. Nu ska du lyssna här. Nej, men för att, och det här är, det är jättespännande. Man minskar drastiskt risken med Alzheimer och demens. Mm. Och då har man tittat, liksom, det visar sig att man kan faktiskt motverka krympningen av den här hjärnstrukturen som är involverad i minne och inlärning och sånt, som heter hippocampus. Och det räcker med att man tog liksom en grupp och lät dem dansa 90 minuter en gång i veckan, fick de gå på en kurs. Liksom. Och det motverkar alltså, man får större hjärnstruktur av det. Wow. Och man jämförde dem, intressant nog, med en annan grupp som fick göra annan form av fitnessträning. Mm. Och dansen var överlägsen. Vad helt roligt. Klart. Och det är ju liksom, du lär dig nytt, du måste vara med. Du känner nu liksom, det gick inte jättebra för oss, Steffo. Men, om du hade gett oss 10 minuter hade du gått till kvartsfinal. Ja, jag tror också det. Inte helt till sista finalen. Nej, men inte med kvarten. Men du, det är så intressant. För den här korta erfarenheten som jag hade när jag med Let's Dance var precis den. Mm. Men den sociala biten också, att man, man håller på och tar mycket också precis. Otroligt välgörande. Och det är det som är grejen. Liksom. Du motverkar åldrandet, du får ju bättre kondition och så vidare. Du får bättre fysik, men det är också, man blir glad av att dansa. Det motverkar och då är det stressen. Och... Ja, precis. Och du får den här fysiska närheten och den är jättevälgörande. Så doctors orders idag är gå hem och det är ju ändå liksom helg nu så att
kära tittare, gå hem och shakea loss. Dansa, dra på lite härlig musik och dansa. Mona... dansar du med din? Ja, ja. Jag ja, dansar mycket... ju fortfarande med Cissi. Ah, vad härligt. Och jag som hade tänkt att, att vi två ska behöva öva lite. Du går ju bara till kvarten. Oj, oj, oj. Det måste jag motbevisa. Ja, det måste jag. Vad roliga nyheter idag. Tack så mycket, Mona. Det här var